Tack så mycket. Vi mår jättebra. Hur mår ni där hemma? Tack för alla röster, ni är helt underbara. Tack så mycket. Alltså, har det varit några tårar nu när jag gått direkt till final? Alltså, kanske senare ikväll. Så var det för två år sedan. Jag grät sönder mig, jag ska inte ljuga. Han var jättenervös, han får stressa mig hela tiden. Ni är nervösa innan menar ni? Yep. Ja, vi var nervösa. I green room, det är där det är som värst alltså. I green room, alltså, jag är alltid nervös där. Innan, inga problem. Men green room. Spralligaste grabbarna, men de var skitnervösa. Härligt, beskriv nu känslan i magen. I magen känns det underbart, alltså. Så det här är exakt det vi ville, drömde om. Vi ville till final. Och det inträffade. Vi känner oss lättade, kul. Vi ska öppna finalen, vi kan ära. Vi ska öppna finalen, kan ni förstå det? Vi ska öppna finalen, det är vi längst fram, först ut. Men det måste vara jättenervöst. Nej. Du har tagit av dig tröjan här, ser jag. Det är bara början. Behöver ni en tröja? Det är bara början. Är ni med oss på efterfesten idag får ni se kläder av. Hörrni? Du berättade att det var extra nervöst här nu inför att ni fick reda på att ni skulle gå vidare eller inte. Och nu fick ni dessutom stå på scenen och göra det här. Hur var det? Det var otroligt alltså. Alltså, jag är fortfarande, alltså du frågade hur det kändes i magen. Jag känner att jag vill gå på toa nu. Jag ska inte ljuga. Alltså, jag har varit så nervös. Det är helt sinnessjukt. Men alltså, det är otroligt. Sverige, tack så hemskt mycket. Tack för alla där hemma. Tack för alla som har supportat oss. Tack Molly. Helvete. Hon har gjort en otrolig röst. Den här tjejen kommer ha så mycket framgång. Och om ni inte, du vet, supportar henne så är det fan synd. Förlåt att jag svär. Men förra veckan så fick ni vara kvar i green room när ni väntade på beskedet om ni skulle gå vidare eller inte. Men nu fick ni stå på scenen alltså. Men var inte det värre? Det känns som att det måste varit otroligt jobbigt eller? Alltså vänta, oavsett det spelar ingen roll liksom. Det är ändå, ändå i magen. Eller hur? Hade de satt oss under scenen så hade det varit lika pirrigt. Sanningen. Vem tillägnar ni den här låten nu som Håll mig hårt som man gick till final? Får jag lägga det? Alla människor, ungdomar där ute, alla människor på riktigt, mammor, pappor, systrar, bröder, håll om varandra hårt. Det är tider där människor försöker sära på varandra. Vi som vill väl är många fler, så många fler, eller hur? Vi som vill väl, vi som vill bra saker, vi är så många fler. Och alla ungdomar i orten, där ute, svart, vit, blå, grön, dröm stort, gör det på rätt sätt, gör bra saker så kommer ni komma fram. Det är det här vi har att säga till folk. En känga till främlingsfientligheten. Yes, absolut. En stor känga. Idag det bevisades på hår. Den där kängan är big alltså. Den där kängan var inte liten alltså. Nej men verkligen, som sagt, alltså, våga drömma stort. Liksom, vi alla, alltså, att kunna drömma om en sån här stor chans, en opportunity. Och kunna visa att det går att vara fem grabbar som älskar varandra. Inte bara så här, men han är svart, han är från det landet, han är så. Han ser ut på det sättet. Det är verkligen kärlek från grund och botten och det är genuint. Vi älskar verkligen det vi gör och vi kommer fortsätta göra det tills vi dör. Och jag hoppas verkligen att människor förstår att det här är riktig kärlek. Det budskapet som vi har är att alla människor ska enas och försöka bli ett. Som sagt, det är väldigt mörka tider nu som Modo sa tidigare. Och vi måste göra någonting åt saker istället för att peka på människor och säga att de ska göra. Det är vi som är dem. Det är dags. Here we go. Möter ni sånt ibland? Definitivt, hela tiden. Vad säger folk då? Ja, de säger allt möjligt. Men som sagt, vi gillar inte att fokusera på det negativa. Vi är här idag. Vi har tagit oss till final. Liksom, vi kan inte vara gladare än vad vi är redan nu. Så till alla som har hatat. Kärlek. Håll om mig hårt. Då kan inga vindar komma åt oss. Kom håll om mig hårt. Genom alla kalla nätter. Hörrni, vi ses på efterfesten. Det gör vi.